allesammans och varmt välkomna till kökets middag. Idag ska jag göra ceci riso, en grönsaksgryta med kikärtor. Kikärtor kanske inte låter speciellt italienskt, men det är det faktiskt. När jag var barn och gick på förskolan i Venedig så fick vi faktiskt kikärtor ganska ofta, bland annat en kikärtsoppa. Och idag i denna gryta så ska vi bland annat ha i blekselleri, morot och lök. Sedan ska vi ha i en härlig buljong och en massa färska örter. Och jag kommer börja med att tärna grönsakerna först, som jag sedan ska steka utan att ta färg i olivolja. Morot, selleri, lök är ett vanligt förekommande i det italienska köket. Det kallas för soffritto. Och det är en grund när man gör många olika sorters grytor, men också när man gör en köttfärssås. Så till en bolognese så är det här grunden faktiskt. När jag steker grönsakerna till den här grytan så får de gå lite långsamt på medelvärme under omrörning, för jag vill inte att grönsakerna ska ta färg, för då blir det en annan smak. Lagerblad funkar bra att ha både torkad eller färsk. Det blir lika bra smak ändå. Men jag ska i oregano och där får den gärna vara färsk, för det tycker jag passar bättre till den här grytan. Torkad oregano passar faktiskt bäst på pizza tycker jag, och inte i en gryta. Kikärtorna som vi ska använda i den här grytan behöver vara färdigkokta. Funkar jättebra med dem i lag, bara man sköljer av dem lite grann. Sedan så blandar jag i dem tillsammans med riset i grytan och slår på en härlig grönsaksbuljong. Så får det koka i cirka 20 minuter, ungefär den tiden som riset tar för att bli klar. Och när riset är klart, då är även grytan färdig. Nu står grytan på och kokar. Den kommer få koka en stund till. Och sen när den börjar bli färdig så ska jag ha i lite färsk persilja. Jag ska knäcka i rå ägg som kommer bli tillagade i grytan. Det kommer bli så här härliga strimmor av ägg. Det är väldigt gott, väldigt italienskt. Jag ska ha i lite chili flakes. Och det här. Det är skalet på parmesanen. Det är ingenting man äter rakt av för det smakar inte speciellt bra. Men det sitter jättemycket smak i och det är extremt gott att ha i grytor eller soppor. Så jag kommer att blanda i den här så får den koka en stund. Så kan man lyfta upp den sen när man ska äta grytan. En fantastiskt god gryta. Mustig smak, härlig smak av kikärtor och grönsaker och man känner olivoljan och en liten ton av parmesan. I den här nu så ska vi ha i ägg, lite riven parmesan, hackad färsk persilja och en nypa chili flakes för att få lite hetta i det hela. Middagen är serverad. Ceci riso, en gryta med kikärtor och massor av grönsaker. Toppa gärna med lite olivolja och hackad färsk persilja. Receptet finns på köket.se. Varsågoda!